2 dagar på sig i fortsättning på söndag. Djurgårds supportrar. Och de fick se sitt lag inleda bäst. Espen Knutsen jobbar och jagar. Mikael Johansson framför kassen. Mikael Håkansson. Det var en händelserik första spelminut. Högt tempo. Mikael Pettersson. Hittar Samuel Paulsson. Det är Djurgården som spelar med självförtroende. Mikael Johansson, härliga dragningar. Kristoffer Ottosson. Daniel Sedin för Modo. Tas tufft. Och Modo får spela 5-4. Andreas Salomonsson. Men Modos powerplay är allt för orörligt, allt för ineffektivt. Djurgården spelar här 5-3. Espen Knutsen. Mikael Johansson, det bort vid stolpen finns Björn Nord. Och det är 1-0 till Djurgården. Espen Knutsen, Mikael Johansson och Björn Nord. Djurgården fortsätter att dominera. Kristoffer Ottosson. Men Modo bjuder upp till kamp. Ja, vi är betydligt bättre men idag än vi får i fredags va. De gör ju mål 5-3 så det är inte så mycket att säga om men jag tycker vi är bra med i matchen i alla fall. I början av den andra perioden. Espen Knutsen sätter fart. Och då hänger inte Pierre Hedin med. Hedin utvisas och nu är det fysisk kamphockey. Det smäller väl lite kanske mer idag än det gjorde sist men ja, i så fall gynnar det oss tror jag. Mycket kantspel. Fastlåsningar och Värnblom finns på isen. Framför kassen får det en chans. Får tillbaka pucken och då är det kvitterat. Målskytt Magnus Värnblom. Djurgården försöker men Tobias Lundström, Modos målvakt, var alldeles utmärkt i den andra perioden. Och här spelar Modo 4-3. Jesper Dos. Jan-Axel Alevara. Vilken drömträff han får. Och Modo leder 2-1. 2-1 efter två perioder. Och vad ska Djurgården och Hardy Nilsson göra? Ja, här spelar de 4-5. När Mikael Håkansson får friläge prickar stolpens utsida. 3 minuter återstår när Samuel Paulsson trycker in Mattias Tjärnqvist blir utvisad. Och Modo lyckas inte få pucken ur zon. Kristoffer Ottosson, Mikael Johansson, iskallt, kvitterar 2-2. Och det blir förlängning. Nedsläpp i Modo zon. Titta på målvakten Tobias Lundström, försöker rensa undan pucken till Mikael Johansson. Och det är avgjort. Tid 5-0-1, 3-2 till Djurgården, segerskött Mikael Johansson och Djurgården har nu guldvittring. Vi återkommer med intervjuer ifrån Örnsköldsvik senare i sändningen. Deras mål skulle skjuta iväg den, det är så mycket vet. Sen tog den på något och dök upp på min klubba, så det var inte så svårt. Många modospelare. Någon som Peter Andersson tar. Han har ju inte haft den nivån tidigare under matchen så det är lite jobbigt att få på sig en sån just i det läget. Var 3 minuter kvar och vi leder med 2-1 va. Hur ska ni... ...med matcher för att ta guldet så vi har ett bra utgångsläge. Men det blir stentufft här på när det är tisdag kanske. Men det känns inte som att nu är det Djurgården som marscherar mot ett SM-guld. De har 2-0 i matcher men man måste få vara först i 3 så det finns fortfarande en chans för våran del. Okej, tack. Det som nu alltså